bra. Har du papper? Jag orkar inte. Det luktar jättemycket bajs också. Okej, ja, men vi kör. Välkomna till Tanzania och vi har passerat gränsen här in på en mack. Alla står vid ATM-sen. Det är det första vi gör när vi kommer till ett nytt land. Ta ut pengar här ur bankomaterna. Det är stor skillnad på Tanzania och Malawi. Här finns det ordentliga hus, personbilar, folk äger mopeder. Medan Malawi hade noll trafik på vägarna så är det kaos här. Det är de här tygerna man ska köpa om man är här. Kolla vad fina de är. Mitt här är ett hål i väggen så hittar vi såklart min kompis Kalle. Kalle är ju alltid så här local av sig. Kalle, vad har du beställt? Jag såg avokados utanför dörren så jag frågade om de hade en sked och det hade de. Så kola och avokados, kalas. Tillbaka på bussen här med min babe och vi har en hel busstag framför oss. Vaknade fem i morse. Ja, vaknade fem i morse, åkte vid sex och vi ska åka till ungefär midnatt i natt. Så 6 timmar och köra hela dagen imorgon. Målet är Dar es Salaam som ligger i Tanzania. Som var den kusten för detta huvudstaden i Tanzania men inte längre. Vi kom fram till att ungefär en tredjedel muslimer, Sandra påstår att det är mer. Jag lovar det mer. Och därför så har de nog kollat snett på Nicky för att hon är för lättklädd. Berätta vilka kommentarer du har fått för din lättkläddhet. Alltså de ropade ju efter oss vid gränsen och sa att vi skulle få 10 barn bara för att vi hade för korta shorts. Det var ju trevligt. Är ni taggade på långbussdag igen hörni? Rock and roll! Alltså jag kommer få platt röv efter den här resan. Ja. Hej. Tanken var att vi skulle bushcampa, det vill säga resa upp till Dar es Salaam som är nästa stad och campa längs vägen. Vi har kört 56 mil idag och istället för att campa längs vägen bland djur och allt möjligt som finns där ute i skogarna så har vi hittat en vårdstation. Jag, Nicky, Alfred och Ebba har precis satt upp taket. Klockan är midnatt. Jag sov, väcktes och bara, nu ska du bygga tak! Jag bara, bing! Absolut! Så taket är byggt, myggnätet är uppsatt. Jag ska gå och borsta tänderna på vårdstationens toalett. Imorgon ska vi köra lika långt igen. Godnatt! Varför har de inga toaletter i Tanzania? Hallå vloggen! Sitter vi här strax utanför Iringa på 2000 meters höjd. Det är 17 grader varmt och folk fryser. Äntligen får använda sovsäcken och sina tjocka tröjor har de sagt. Är det din första vlogg Martin? Ja, det är mitt första vlogginlägg på Sandys YouTube-kanal. Känner du att du också skulle vilja ha en egen vlogg någon dag? Nej. Det skulle jag inte vilja ha. Nej. Så här ser det ut på morgonen på bussen här. Jättetrevligt. Så här ser det ut utanför. De håller på att ta ner taket på andra sidan. Martin, har du vloggat klart? Ja, det är bra nu. Tack så mycket. Jag har fått någon typ av utslag här under läppen så att jag har en liten mini vit mustasch, en albino mustasch. Vi är här återigen på en av alla viktstationer. De har väldigt problem med att vägarna går sönder. Som afrikanerna bara hade liksom fick köra hur mycket de vill så hade de säkert kört 40 ton på en axel och då har de begränsat det till 10 här nu. Så att man måste väga hela tiden så de inte kör för tungt. 38 grader också ute, det vill Martin förtydliga med. Ebba, är det varmt? Lite lagom. Lite lagom. Ja, nu har vi ytterligare ett par mil framför oss och vi ska äta middag ikväll. Hoppas vi kommer fram innan 8. Är ni taggade? Ja! God morgon. Här sitter jag med Alfred och Simon. Yep. Vi sitter i en tuk-tuk i Dar es Salaam utanför vår camping Kipipeo. Vi ska ta oss till marknaden. Vi åkte buss från 6 till 11 igår kväll. Var helt död så jag sket i att vlogga. Jag ska också ta ut pengar och hoppas hitta ett internetcafé idag. Vad tror du att oddsen är, Alfred? Det är lite tveksamt faktiskt. Alfred och jag läste på lite igår och 2007 så hade Norge större bandvidd än hela Afrikas kontinent. De hade typ 48 000 och Afrika hade hur mycket då? 28 000 megabit.
hela Afrikas kontinent versus Norge 2007. Så att ni förstår ju hur det är sjukt. Ingen vet hur man tar sig till färjan. Vi ska gå igenom några fler privata bostäder tror jag. Sen kommer vi någonstans. Charmen med att resa är att man aldrig riktigt vet. Är det här färjan över? Ja, där uppe. Där köper man biljetten. Ja, okej, återkommer från färjan. Vad fan. Räkna kycklingarna. Lämnat fiskmarknaden nu. Alla har maten upp här. Speciellt Sandra som var ute igår. Det var väldigt äckligt. Och vi trodde att det skulle vara en vanlig marknad, men det var enbart fiskmarknad. Så nu går vi här på Lituli Street, eller vad den heter. Och blev stoppade av militären. Ja, stoppade av militären också. De skällde ut oss för att vi gick inte gå där. Det var olagligt område. Prime Minister, han bor här. Prime Minister, do you hear us? Okej. Förlåt. Hello. Nej, okay. Gör inte sådär. Nej. Jag orkar inte. You have a little map here. Mappy map map. Nice. Väldigt underskattat är att ha sådana här karta med er. Så tips är, vi är tacksamma över att ha älskar med oss. Lonely Planet. Ja. Maria, Baba, Yake, Atuju. Vi har precis besökt Ocean Road Hospital som byggdes 1897, där man har forskat om malaria och TB. Vi sprang förbi här och här sjunger de om religiösa sånger. Helt fantastiskt. Hej! Hey! I hissen här på New Africa Hotel. Oj, nu ballar det. Kommer vi någonstans? Det ballar lite, ja. Vi ska gå och äta här tror jag. Okej, okay, allihopa, nu ska vi äta. Jättekul att få vara här med er tjejer. Ja. Jättetrevligt. Kul. Jag är lökig, jag är så lökig. Kan du lägga ner den här i din väska bara? Ja, okej. En rätt kostar cirka 50 kronor. Sorry, jag glömde filma maten. Smaklig måltid. Hörrni tjejer, vi har spenderat 3 timmar och pratat om mens, om graviditetssurrogat och adoption och allting. Hur mår ni? Bra, förvånansvärt bra faktiskt. Bra 10%. This looks awesome. Alltså jag vill bara äta den här liksom. Okej, jag står här på ett av de dyraste hotellen i stan för att se andra chansen om det funkar med wifi. Jag gråter, det går. Det är 20 minuter kvar för en fil. Morsen har hittat wifi. Nej! Yay! Tack för den här mysiga dagen. Yay! Inte alls tvingad. Hej då! Alla våra svettiga kroppar. Morsen leker livet här nu i Tanzania, här i Dar es Salaam. Kolla, vi har hittat drömcaféet med dröminnegården. Dyraste hotellet i stan, där en kaffe kostar 9000. En riktig cappuccino. Och första filmen är uppladdad efter 4 minuter. Alltså ni förstår inte hur det bubblar i min mage för att jag är så lycklig. Jag har 6 filmer nu som ska schemalägga. Så det blir asbra. Nu är vi tillbaka här på campingen efter att ha spenderat ungefär 3 timmar på världens lyxigaste hotell. Jättegod kaffe, jag har schemalagt 6 filmer. Jätteskönt, för att jag har varit så stressad med det. Jag har inte hållit min schemaläggning för att jag inte har kunnat på grund av dåligt internet. Men nu lyckades jag här i Dar es Salaam i Tanzania. Men vi kom dock hem till en väldigt tråkig nyhet. Och det är så att 5 av våra busskompisar har blivit knivrånade idag. Mitt på ljusa dagen i morse. De hade alltså gått åt fel håll från vår camping och blivit överfallna med macheter, varav alla förutom en tjej som hann springa därifrån, vilket är helt sjukt, blev av med alla sina värdesaker. Vi pratar mobiler, kontanter, kort. Den ena killen hade till och med sitt pass som han har blivit av med. Det här är verkligen svintråkiga nyheter och det gör mig jätteledsen, för att det handlar egentligen bara om, alltså, att man är på fel plats vid fel tillfälle. För att vi har befunnit oss i världens
områden idag och traskat runt. Och jag har haft allting med mig. Alltså, i min väska har jag haft min laptop, jag har haft min hårddisk med alla mina filer utan backup på den, vilket är skitkorkat. Jag har haft med mig min kamera, min plånbok, min telefon, alltså you name it, allt av värde, mina hörlurar. Utöver att de har blivit av med allting så var de också med om liksom en våldsam, ett våldsamt rån. Alltså macheter är sådana man hugger gräs med, ni kan tänka er att liksom vifta en sån framför ansiktet på en och de håller i en. Fy fan. Och speciellt då den ena killen då som blev av med sitt pass. Det är inte säkert att han kan fortsätta följa med på resan längre på grund av att vissa länder inte tillåter tillfälliga pass. De har gjort en polisanmälan så att allting är i rullning, men han kanske kommer behöva åka hem, vilket är supertråkigt. Jag brukar säga att man inte ska med sig någonting av värde förutom det man behöver idag. Och Simon och Alfred som var med oss i början av dagen, de hade bara med sig pengar som räckte för dagen. Så att hade någon överfallit dem så hade de bara blivit av med det, och då hade det inte varit någon big deal egentligen, för det är bara pengar. Men det är fortfarande, alltså, man ska vara försiktig oavsett vart man är i världen. Vi har beställt mat nu, så vi ska gå och prata vidare med våra kompisar och peppa och hänga och ha det så trevligt vi kan med varann. Jag kommer ha en vloggpaus ikväll, för att jag blev lite skärrad av det här också. Alltså, det kan verkligen hända vem som helst, när som helst. Så var försiktiga, vart ni än är, ta hand om er och ja, tänk på att vara lite... Var försiktig helt enkelt. God natt vloggkameran och god natt Hanna. God natt. Ta hand om er.